Och två politifolk hoppade ut av bilen med vapen och löp in i butiken här. Vi såg också att det kom två butikansatte som kröp ut av sidedörren där och kröp ut här och gömde sig bak där borta. Och då såg vi att det låg en pil där nere i vägen. Under onsdagskvällen inträffade ett våldsdåd som skakade om hela Norge. Fyra kvinnor och en man har dött efter att en man gått till attack vid en matbutik i centrala Kongsberg. Det är fem drepte personer och två som är skadd. Den ena av de skadde är en politiman som uppehållt sig i butiken där detta förhållet skedde på sin fritid. Enligt norska medier var mannen beväpnad med pilbåge och sköt mot personer på flera platser i staden. Och mannen kunde sedan gripas av polis. Polisen varken bekräftar eller dementerar hur vidare det handlar om ett terrordåd. Gärningsmannen är en 37-årig dansk medborgare som är bosatt i Kongsberg enligt polisen. Politiet har tidigare varit i kontakt med mannen. Härunder som följd av att det tidigare har varit bekymring knyttat till radikalisering. Vi har inte registrerat meldinger på han i 2021. Men tidigare. Det är snack om en konvertit till islam. Den misstänkte gärningsmannen har erkänt omständigheterna, rapporterar norska TV2. Åklagare Ann-Irene Svane Mathiasen uppger också för kanalen att mannen är känd hos polisen sedan tidigare. Hon säger, han erkänner omständigheterna, att det är han som genomfört handlingarna som han är anklagad för. Men om han erkänner sig skyldig till brott får vi avvakta med.